etenkin laulu näin. Soitele kulkeisain, sua kohti Herrani, sua kohti ain. Förstod någon vad jag sjöng? Jo, det var... Närmare Gud till dig, närmare dig. Om det än blir ett kors som lyfter mig, sjunger jag innerlig. Närmare Gud till dig, närmare Gud. Sig andra språk. Det sa jag också när vi skulle åka till Finland första gången. Min granne, han tyckte inte alls att jag behövde finska när jag skulle till Österbotten. Han visste han. Det visste inte jag. Och sen så fick vi vara här och så hittade jag för den första gången där en så fantastisk fin melodi. Så att nu när vi avslutade en ny skivinspelning bara för ett par veckor sedan, så fanns den med där. En sån där mycket fin sång, tycker jag. En av de bästa som jag har hört. Jag tror jag ska sjunga den på teckenspråk. Jag har en pojke själv som använder teckenspråk och därför vet jag att kanske det finns några här också som kan teckenspråk. Det är därför anledningen egentligen för att jag har fått komma till Pormo första gången, tror jag. För att granne med mig, där bor just Etel och Yngves dotter, Harriet. Och Harriet, hon har en flicka som är 17 år. Och jag har en pojke som är 18 år. Och mer säger jag inte. Jag har ett hem, ett ljuvligt hem. Jag är på vandring dit. Fast vägen inte alls är lätt, så går jag den med flit. Jag närmar mig, jag närmar mig. För varje dag som går. Om en liten, liten tid vid hemmets grind jag står. Där har jag dem som väntar mig. Se händer som sträcks ut. Vi väntar det så länge här. Men du kom fram till slut. Sen busken doftar fru och doftar där hos dem. Den rosen doften ledde mig på rätta vägen hem. Jag värmde mig vid rosens glöd när världens vind var kall. Blev vinden het var rosens rad och skylde blodets svall. Men rosen är ett sidosår för mig och
dig det skars, och hemvägen till himlen går, och låt den bli en vars. Jag trodde ni skulle sjunga med mig i den där, så har ni aldrig hört den förut? Jo, visst har ni det. Trodde väl jag det. Vi hade också sagt så här att vi lovar att vi ska ge ett utrymme för att ta en kollekt. Och jag vet inte om kyrkoherden vill säga någonting om kollekten. Jag vet inte hur stora plastpåsar det finns här. För kollektboxen lär inte räcka till idag. Utan vi ska ha stora plasthinkar. Ja, kollekten går till kyrkans ungdom för att täcka kostnaderna för det här evenemanget. Men ett eventuellt överskott är tänkt att gå till Drängstugans arbete för arbete bland polackerna och också möjligen bland estländarna. Så att må Gud välsigna vår gåva. Och under tiden som vi tar upp en kollekt så tänkte jag att vi skulle kunna sjunga Var jag går i skogar, berg och dalar. För den tror jag alla kan utan psalmböcker. Om det nu skulle vara så att vi inte hinner ta upp kollekten, då sjunger vi en gång till, så då hinner kollektörerna ett varv till. Så är inte förvånade nu om de kommer om de kommer två gånger. Då sjunger vi. Fortsätter bara att sjunga. Var jag går i skogar, berg och dalar, följer mig en vän, jag hör hans röst. Men osynlig är han, men han tar smile.
Kollektörerna är färdiga än, men vi fortsätter väl att sjunga ändå. Ibland så tänker jag mig, när man ser så här många människor, så tänker jag, jag undrar hur det kommer att se ut den där dagen när... Den där dagen när vi står inför pärleporten. Den dagen så kommer också vara mycket folk. Jag hade tillfälle att få åka tillsammans med en missionär en gång. Och han berättade så här, så fint tyckte jag. Även de som inte har fått mat för dagen, även de som har dött som spädbarn, kommer att tränga sig fram i pärleporten. Även de som aldrig har hört Jesu namn nämnas kommer att vara där. För Jesus sa så här, att han hade gjort sig till ett med den allra minste. Och därför så känns det så bra när man får sjunga sången som Amanda Sandberg skrev. Amanda Sandberg, hon hade nog också insett det här. Amanda Sandberg som var från Umeå. Och jag ser framför mig precis i den sången när hon skrev så här. Det komma från öst och väst, det komma från syd och nord, att sitta till bords med Jesus en gång och höra hans välkomstord, att skåra hans sköna drag och mättas av salighet, taga del i sång och spel ut i all evighet. Det komma från stormigt hav, det komma från törnestid, det komma från berg, det komma från dal, det komma, o Gud, till dig, att kläras i bröllopsgrud och möta sin brudgum själv. Som upp och korsets stam den vann som seger hög. Se himmelens pärleport är öppen för var och en. Ja, plats är berett här hemma för dig, och Jesus dig kallar än. Och kära som gått förut, det väntar oss dagen lång. Änglarna på harpor slå och sjunga välkomstsång. Det komma från stormigt hav, det komma från törnestid, det komma från berg, det komma från dal, det komma från orm och med, att ledas i bröllops och möta sin brudgum själv. Han som upp på korset stam, den man som seger hög.
frälsaren på korsets damm och svann som seger du. Tänk, så naturligt kan det vara. Och så gör vi det människor så invecklat och krångligt för oss. Tänk om det kunde vara lika naturligt som när fröken i skolan, när ni gick i första klass, har ni gått i skolan? Det har ni gjort, ja. När ni gick i första klass så då sa fröken så här: hör ni barn, förstår ni, på det här sättet är det. Och då sa alla ja. Och så kom man hem. Och så sa man: fröken har sagt att så här är det. Ja, sa mamma, kanske inte riktigt så där. Jo, fröken har sagt det. Och då var det ingenting mer att diskutera. Tänk om det kunde vara fortfarande så ibland för oss. Men vi ska krångla till det. Och om nu inte kyrkoherden hade suttit här så hade jag sagt så här också: det finns så många såna här som också ska krångla till det. Men nu sitter han här, så därför säger jag inte det, utan jag säger istället det att det är bra att de finns för att hjälpa till och räta ut det hela så att det blir bra. För det är det prästen är till för. Och förstår man inte det prästen säger när han har pratat i kyrkan och predikat, då ska man gå dit och så ska man säga: hörru du, idag var det en dålig predikan. Jag förstod ingenting. Tänk vad glad han skulle bli. Jo, därför att då fanns det möjligen tillfälle till att förklara ytterligare. Och det värsta som finns, det är väl att prata med människor som man bara pratar ovanför huvudet för. Genom tidens sorg och smärta går en underström av frid ut från Jesu brusta hjärta, ifrån nu till evig tid. Om du vill den friden smaka, blir det himmel här på jord. Om du världen vill försaka, blir du frälst och lycklig jord. Åh, vilken nåd, det finns en frälsning. Hur stor det är för mig, så ta emot denna hälsning som skänker dig en underbar frid. Vill du äga denna lycka och bli salig redan här, tänk dig då vad andra tycka på den väg som ordet lär. Ej på vägen må du rasta för du hunnit fridens land. Med din sorg till Jesu hasta, ömt han tar dig i sin famn. Och vilken nåd, det finns en frälsning. Hur stort det är för mig, så ta emot denna hälsning som skänker dig en underbar fri. Och när Jesus sedan hämtar bruden hem till himlens land, och när himla klockan klämtar med sitt öde hav och land, då ska även du få följa denna skara hem i frid. Sluter färd på stormig bölja, sluter nådens dyra tid. Och vilken nåd, det finns en frälsning. Det är för mig, så ta emot denna hälsning som skänker dig en underbar frid. Och vilken nåd, det finns en frälsning. Hur stort det är för mig, så ta emot denna hälsning som skänker dig en underbar frid.